Ja. Berätta nu Fredrik vad du och Christian ska göra till våren. I april så kommer vi bli pappor. Det är till en liten fjordhäst. Thomas Talve heter han. Eller det är produktnamnet. Får se vad vi döper honom till sen. Han är hemma. Ja, Se vad han heter för någonting. Man ser i hagen så att säga. Grönbetet. Det är gynnaren. Han kalvades för en månad sedan så vi var och tittade på då. Vad han tittade på under födelsen. Jag hade redan bokat liksom. Jag tyckte det var äckligt när Fredrik åt upp moderkakan. Hur smakade Han är den? mycket så. Scientolog. Det är för att jag får bättre kontakt med Thomas Torv då, nu när han kommer. Hur smakar moderkakan? Lite som lever. Är det något ni skulle rekommendera till andra? Alltså man äter ju inte moderkaka för att det är gott. Det gör man inte. Varför äter man den då? Man måste. Ja, tok eller. Nej, det är mer att man... Det är för att få en djupare relation då med sitt föl. Okej. Det är en andlig kontakt med er som uppstår. Jag blir den nya modern. Och sen så har man ett andligt, ett mentalt band mellan varandra då. Är det alltså du som kommer ha mammarollen? Och Christian papparollen? Ja, Det får ju bli så. det är nog bäst, tror jag. Ja. Fredrik är ju mer feminin. Och har större bröst. Håller du med om det Fredrik? Ja, just laktattillverkningen kan jag väl inte kommentera så här. Vi har ju diskuterat vissa saker vi har diskuterat i alla fall som ersättning och ifall produktionen skulle utebli. Men storleksmässigt kvaliteten spelar det beror inte på kvantiteten. Nej. Hur kom ni på att ni skulle ha det här fölet? Vad Fredrik är det? Ja, men när vi har varit tillsammans så länge som vi har varit så blir man ju sugen att få något gemensamt. Ja, Kärleksbarn. det är länge på att adoptera. Kanske någon unge från... Ja, men jag vill ju ändå att det ska vara vårt. Det ska ju ändå tillhöra dig och mig. Det ska vara från oss. Goda gener också har vi. Ägare. Goda gener som vi får. Det är inte så att ni har funderat på inseminering av fölet? Så till exempel du bär på det Fredrik? Så han jobbar ju så mycket. Tränar gör han också. Det blev ju inget alternativ riktigt. Nej. Och det är ganska dyrt också. Det är väldigt dyrt i Sverige för vi tittade på en klinik i Österrike ett tag. Men det passade inte. Nej, okej. Så nu fick en surrogatmamma bära på det där då. Vem är surrogatmamman då? Hon vill vara anonym. Så säg ingenting. För fan. Är det någon ni känner? Ja, det är en som jag har haft kontakt med väldigt länge. Ända som vi började prata om det faktiskt för 3 år sedan. Ja. Och vi visste ju på en gång vem det skulle vara. Oh ja, det kändes ju så rätt. Ja. Det var så roligt, vi är så tacksamma att hon tackade ja. Ska vi tacka? Tack. Så hon är alltså den första som kommer föda ett föl? Hon har fått det. Hon har fött fölet redan, just det. Hur gick det till? Hur kändes det för henne tror ni? Det har vi inte pratat om. Jag har inte frågat i alla fall. Det skiter jag faktiskt i. Hon har producerat. Vi har fått vår färdiga produkt. Hon har gjort det hon ska göra. Hon har gjort det hon ska göra, precis. Det är inte så mycket känslor. Nej, man kan ju inte ha det i sån här sammanhang. Det går inte. Det Skulle hon utveckla känslor skulle det bli komplicerat för Tord framöver. För Tord? Thomas Tord. Thomas Tord? Thomas Tord. Är det fölet heter? Ja, vi är inte överens om det. Nej, okej. Christian såg lite skeptisk går ju ut. att diskutera. Vad skulle du vilja att han hette? Så olika namn. Jag vill gärna. Han har så fjantiga. Dennis. Dennis? Nej, det gillade inte Fredrik. Inte Dennis. Malte vill jag efter min far. Det var ju... Det är kanske som mellannamn då, det vi får se. Mellannamn kan jag tänka mig. Vi får prata om det en annan gång. Kanske inte just nu. Vilket efternamn ska ni ta? Vi tar mitt, Hedström. Är Fredrik
på den idén också. Det är kvinna så jag kommer att ta dubbelt. Sen får ju lille Thomas få bestämma själv vad han ska heta sen. Jag tänkte väl att vi kan ge honom båda namnen till början i alla fall. Ja. Så när han kommer upp i mindre ålder bestämma själv om man vill ha båda eller bara ta ett. Han är så klok. Är det någonting ni skulle vilja säga avslutningsvis? En hälsning till andra som kanske försöker med samma men inte har kommit så långt och är lite tveksamma. Jag tacka årets Nobelpristagare i medicin då för att det här är möjligt. Tack så mycket. Jag skulle vilja tacka Fredrik. Ja. Han är så modig. Ja. Jag är så stolt. Jag kommer så långt.